Ja, Daniel Westman heter jag som sagt. Jag har jobbat till vardags som lärare och forskare vid Stockholms universitet, men är som sagt också styrelseledamot i ICE-SE. Och som Maria sa här så är ju det här lite av en följetong. Ni som har varit på internetdagarna tidigare vet att den här nätneutralitetsfrågan har varit föremål för ständig diskussion. Och det är också ett av de policyområden som ISOC centralt i världen, Internet Society, har bevakat under lång tid. För Internet Society är en av de organisationer som tycker att den här öppenheten på internet, alltså möjligheten att skicka trafik av vilket slag det än må vara över nätet, och att intelligensen ligger ute i ändarna och nätet i sig är dumt och bara förmedlar all trafik. Att det har varit något som har varit väldigt framgångsrikt och haft många stora fördelar. Därför något som också är värt att slå vakt om. Så Internet Society har ofta talat om det vidare då öppet internet, som är kanske lite vidare begrepp än det här med nätneutralitet. Det finns ju många definitioner, vad menar man egentligen med nätneutralitet? Och det är väl en problematik så att säga när man diskuterar det, vad menar man egentligen? Men den enkla liksom klassiska beskrivningen som folk brukar ha, det är ju att all trafik på nätet så att säga ska behandlas i princip lika. Oavsett vilken mottagare eller avsändare, vad det är för typ av innehåll, utan paketen ska så att säga levereras på lika villkor efter best effort. Det är i alla fall en sån definition som ofta används när man pratar om nätneutralitet. Och det här har vi som sagt pratat om länge, och den vinkling vi har på det nu, det är ju lite grann då mot bakgrund av att nu är det aktuellt, ska man lagstifta om nätneutralitet? Alltså nätneutralitet som princip är det ju många som är för. Om man så att säga lite vagt talar då att men nätneutralitet det är bra för nätet. Man tycker att det kan vara något som främjar konkurrens. Det främjar, som vi hörde i förmiddags, innovationsförmågan. Man behöver inte gå till någon särskild för att fråga om jag får starta en ny tjänst. Utan att så länge du bygger på nätet, så på de standardprotokoll som finns, så kan du göra det. Man kan också koppla nätneutralitet till yttrandefrihet och integritet, sådana saker också, därför att man tittar inte på trafiken och bedömer olika trafik på olika sätt. Så det finns många så att säga, på en principiell nivå finns det många fördelar med nätneutralitet. Men det är klart att mycket ställs på sin spets om man säger att, vilket vi ska diskutera idag, ska man också lagstifta om det och säga att internetoperatörer då får inte göra vissa saker. De får till exempel inte behandla trafik på olika sätt, eller man får inte erbjuda vissa typer av erbjudanden som diskriminerar mellan olika typer av trafik eller olika typer av avsändare. Då så att säga, kommer saken i ett lite annat läge, och det är det som är så att säga huvudfokus idag. Och bakgrunden är att det både i USA, där under många år har diskuterats, ska man göra någonting? Pågår en debatt nu, ska man lagstifta om det här? Och det finns förslag som vi ska få höra om här på EU-nivå om att lagstifta om nätneutralitet. I diskussionen idag så begränsar vi oss på det, så att vi fokuserar lite på de här frågorna. Sen i en vidare mening när man talar om öppenhet på nätet, så har man ju även sådana här saker. Ska man kunna blockera innehåll på nätet? Kan stater kunna besluta, till exempel som det här vi har sett för ett tag sedan, att rättighetshavare vill att man ska kunna, en domstol ska kunna förelägga en internetoperatör att blockera till exempel Pirate Bay. Det är också en del i vid mening av det vi kallar ett öppet internet. Det liksom, men det är en liten separat policydiskussion som vi har tagit upp flera gånger tidigare och säkert kommer att ta upp igen. Men idag diskuterar vi den här nätneutralitetsfrågan i den andra meningen som jag har beskrivit här. Och vi har lagt upp dagen på så sätt att vi har två presentationer som är tänkt att ge oss lite bakgrund, och sen ska vi komma in på en panel som ska diskutera för- och nackdelar med då en lagstiftning kring nätneutralitet. Och då har vi först en presentation av Helena Strömbäck som kommer från näringsdepartementet och jobbar med de förhandlingar som pågår nu inom EU kring det förslag som kommissionen har lagt fram om att en reglering av nätneutralitet. Så vi ska först få höra en liten kort presentation, och sen kommer Kurt-Erik Lundqvist, Kurtis från Netnode, och kommer att ge en viss teknisk affärsmässig bakgrund kring
Alltså hur ser det ut idag med internettrafiken? Alltså hur är verkligheten där ute? Det är någonting som man också måste veta när vi så att säga, diskuterar, ska vi lagstifta om det här eller inte? Så att säga, hur går det verkligen till? Hur ser trafikflöden, hur ser ekonomin ut? Och sen utifrån det så tycker vi att vi har den kunskap vi behöver för att, så att säga, ge oss in i själva den här diskussionsfrågan. Sen, och då har vi en panel som jag kommer att presentera sen senare. Och sen efter det så får ni gärna ställa frågor och så från golvet till panelen. Detta sagt, då bjuder jag in Helena och tar plats här för sin presentation först.